programmet så ska vi få följa med fru Anna Skanse på stadsvandringar i Falkenberg. Anna Skanse uppväxt i ett prästhem i Halmstad där hon föddes 1907. Hon flyttade till Falkenberg 1934 i samband med att hon gifte sig med bryggaren Olof Skanse. Då hade hon börjat sin lärarbana några år tidigare. Mellan 1956 och 1971 var Anna Skanse också lärarinna i Falkenberg. Svenska, engelska och religionskunskap är hennes skolämnen. Fru Skanse är sedan mitten av 50-talet chef för Hembygdsmuseet och är idag en välkänd kulturpersonlighet i Falkenberg. Bland annat så har hon översatt de dagboksanteckningar som några engelsmän skrev om sitt laxfiske i Falkenberg på 1800-talet. Ett arbete som finns utgivet i bokform. Hon har hållit på med stadsvandringarna sedan 1967. Dessa vandringar samlar stora åhörarskaror varje sommar. Och jag ställde frågan hur det hela började. Ja, det var ganska intressant. Det är för 17 år sedan, 1967, som vi kom och prata om att borde vi inte gå och visa stan för folk. Här kom ju så mycket turister om somrarna. Och då så satte vi igång. Det var Törngren, tryckmakaren och jag, som var överens om att vi skulle sätta igång. Han visade sitt tryckmakeri och jag vandrade runt i gårdarna med folk. Så uppstod det för 17 år sedan. Så det fanns ingen föregångare till det här i Falkenberg? Nej, det har inte funnits. Och det kanske beror på det att Gamla stan har aldrig varit så snygg som den är nu att visa. Nu är den så väl skött och vacker så att... Den gamla stan, är det den man kallar för Nederbyn? Ja, det är Nederbyn. Och det är ju en rest vi har från vår gamla danska tid. För vi har ju danskt ursprung här i Halland. Nederbyn, det är vad vi nu säger Gamla stan i Falkenberg. Och den har ju existerat ända sedan medeltiden. Här har bott folk sedan medeltiden, det vet vi. Och den är ju nu grundligt undersökt också utav antikvarisk expertis från Halmstad museum. Så den är genomgången och vi vet att hela staden här runt Storgatan, uppifrån Garvaforsen och ner till hamnen, det är det medeltida Falkenberg. Ja, så kommer vi in lite grann på stadsvandringarna då. Vad är syftet med fru Skanses stadsvandringar? Ja, det är väl det att turister och gamla falkenbergare som kommer till Falkenberg på sommaren, de ska få lära känna sin stad som de kanske inte kände så mycket till när de bodde här. Och turisterna vet ju inte mycket om den här lilla småstaden. Så det är väl det att det ska bli trevligt på sommaren för alla här. Därför går vi in i, och jag talar vid de som har gårdar att visa, så att vi får lov att komma in. Och som sagt, där berättar jag om personerna som har bott där och vad som är intressant. Så det brukar vara mycket uppskattat. 200 människor i varje stadsvandring, det har varit så genom åren. Det är mycket folk där. Ja, då får man tala i en särskild apparat. Ja, det får man. Så det är alla möjliga människor som kommer på stadsvandringarna, unga som gamla? Ja, faktiskt kommer småttingar också. Och det är roligt att se. Väldigt skojigt. Hur har fru Skanse valt ut de här platser och byggnader som man får titta på då? Jo, jag har valt ut dem genom att jag har ju under alla mina år här på museet. Jag började 1956 med att sköta om museet här. Så har jag forskat i alla hus. Och de som då har särskilt mycket intressant, och i alla människor som har bott här. Och de som då har särskilt intressant att berätta, det är de som jag har valt ut. Men vi börjar alltså i gamla kyrkan, där manskören inleder med ett stycke som heter Morgensang. Thank you.
ni märker att det är en utomordentlig akustik i den här kyrkan. Man behöver inte vara en hel manskör för att fylla den med sång. Den är underbar rent akustisk, denna gamla kyrka. Det är med stor glädje som vi nu med säkerhet vet hur gammal denna kyrkan är. Det gjordes en undersökning 1980 utav en arkeolog som är specialist på danska kyrkor, för det är ju en gammal dansk kyrka, byggd av danskar på sin tid. Och han konstaterade att det var en 1300-tals kyrka, men den var bara hälften så stor som den är idag. Den byggdes här eftersom här bodde de flesta människor i den så kallade Nederbyn. Och det är ju en rest ifrån den gamla danska tiden då man skilde på Nederbyn här nere, vi säger Gamla stan nu, och Överbyn, det som låg norrut där. Nederbyn byggde denna kyrkan, och inte långt efteråt tror man byggde Överbyn sin kyrka, Sankta Gertruds kyrka, som nu är framgrävd grunderna utav borta vid vårdcentralen lasarettet. Jag tänkte att vi nu efter den här kyrkans historia och så ska gå ut igen härifrån, så ska vi gå till höger på Storgatan omkring tegelhuset där, så är den gamla prästgården. Det är en intressant historia som det huset har, och därifrån ska vi sen gå ner samma gata så. Nu tar vi och går ut. Ja, mina vänner, nu står vi på Stortorget i Falkenberg. Det verkar inte mycket torg nu, nej, för nu är det en park. Men detta var stadens första och enda torg i alla år fram till 1700-talet. Här köpte och sålde man. Här var en brunn där söderut där man hämtade vatten innan man fick vattenledning. Här träffades man, och midsommar reste man majstången här, och här var stans samlingspunkt. Så det här är nu en ljuvlig plats att sitta på sommartid under dessa enorma lindar som är 90 år gamla, de två höga träna har ni. 90 år är dessa lindar, och de ger en ljuvlig skugga under varma sommardagar. Och man ser hur alla turister söker sig här, och de sitter här gärna, bara sitter här. Och det enda som stör, det är det där som kommer, ja. Och så är här ingen trafik som går förbi och där, ni vet, nej, för att det inte är inbjudande att köra på kullersten heller. Så här har vi ännu bevarat en lång skön stadsmiljö i grönskans hägn. Allting har en övergång, som ni märker. Ja, järnväg måste vi ha, det går vi inte att leva utan. Och den kom dit 1936, den järnvägen. Och då drog den över det så kallade Gåsatorget, som den nedre delen av detta torg kallades för. Nu står vi på Sankt Lars kyrkogata. Här har vi kullerstenar, som vi ser i Gamla stan. Det hör till det gamla, och det får inte ändras på. Innan kyrkan, innan gatan döptes, det hette den Färjaregatan. Färjaregatan. Jag vet att förr var det ett yrke att vara färgare, och i det huset där nu museet, det är det stora tvåvåningshuset, där var ett färgeri, Elsners färgeri, och lite längre bort i ett hus som inte längre finns kvar, där var ett färgeri. Det var två stycken färgerier, och gatan heter Färjaregatan ända till 1930. Sen blev det Sankt Lars kyrkogata, och det äldsta namnet på gatan är Östra Bakgatan. Falkenberg har nämligen vuxit upp kring Storgatan, och det var den vi gick på där, Storgatan.
Och den följer ju Ätrans lopp ända uppifrån Garvaforsen och ut i havet. Den slingrar sig precis som Ätran, och det är charmen här i Falkenberg med Gamla stan att det är mjuka, svepande linjer på gatorna och inga fyrkanter så här inte. Det är en av skillnaderna mellan Falkenberg och Varberg. Inget ont om Falkenberg. Men som sagt, vi är glada åt att det svänger lite, och ni tittar åt det hållet så svänger gatan så och där också. Det är inga raka linjer här, även om man gjort en del små justeringar på senare tid. Men nu ska vi gå in och titta på den gamla Sjöbergsgården. Så vi öppnar foten. Den här gården går ju, det där är en annan gård med det vita huset, så att utan staket så bara hade, byggde man ihop så här, två gårdar med en port emellan. Sjöbergsgården, där blev rökeri på 1850-talets slut. Då uppfördes den stugan som ligger där nere genom porten och ner till Hamngatan. Där ännu ugnen står kvar som de eldade med en ris, hackade en ris och hackade ved, spånet och ved. Den, där inne i mörkret, där gick de och hängde de här uppfläckta laxarna, och var de sedan i november och december rökte korv och sådant runt denna ugnen och passade och gick med en lykta. Inte en röken fick inte lov att slippa ut genom taket eller något fönster eller någonting. I mörkret med en lykta i handen gick dessa sjöbergare och passade dessa rökta saker, så de fick, blev rökta fint på ett fint sätt. Sen hade staden också rättighet att få ta ut förtjänst på dem som hade rätt att sälja brännvin. Och brännvin drack sig rätt så flitigt under 1800-talet. Så dessa fyra män som hade rätt att, handelsmän som sålde brännvin över disk, skulle avstå en del av vad som flöt in där för tjänsten, och det skulle gå till staden. För dessa pengar så byggde staden ett stadshotell, det första hotellet i staden, och det är nu där PK-banken är vid Rådhustorget. Det är byggt på brännvinspengar. Så lax och brännvin, det är lätt att komma ihåg, va? Lax och brännvin, det var vad staden levde på, kan man också säga. Företagsamheten byggde på detta. Vad som flöt in på brännvinförsäljningen och vad som flöt in på laxen. Sen är denna, var denna gården känd för att det var så jättetrevligt, så alla kom och lämnade sin lax eller hämtade den. Så gick de in i det där mellersta där i porten till det röda där det var affären liksom. Där lämnade de ut och tog emot. Nu är det ett museum med alla tillhörigheter som är hört till familjen, finns där som ett museum. Så går ni och tittar på museet som ligger där intill, så kan ni gå hit också. Här är öppet varje dag, samma tid som museet. Och man kan titta in på den redskap som vi använder, familjen. Det tillhör museet, ja. Thank you.
Ja, nu så står vi vid en vidunderlig, och har en vidunderlig utsikt över Ätran där nere, och hela trädgårdstomten höjer sig ju så att vi ser inte Hamngatan där nedanför. Det är fröknarna Jönsson, tre systrar, som bott här sedan var det 1907, köpte deras far huset, och det ägdes av två personer, Algot Jönsson, kustrodaren och tullmannen, och Nilsson. Här var en väldig brand i Falkenberg från Törngräns, och hela Gåsatorget, eller hus på Gåsatorget som brann ner, och till och med här var här låg branden ner. Så efter den branden uppfördes detta huset. Och det var ju ett väldigt, om vi får säga, högre ståndshus. Här har bott väldigt mycket kända personer. Men nu bor dessa damer och äger hela huset och tittar på snickarglädjen där, va. Och rent och fint håller de. Och så har de denna enorma trädgård att sköta. Och här växer väl bra, och det är gamla fruktträn kvar som vi ser, va. Inte rätt så gamla fruktträn. Sen hörde ju på 1900-talet ett bageri till här. När vi kom in där från gatan så passerade vi det lilla gråa huset, och där var Martabageriet. Alla minns hur gott bröden bakade i Martabageriet. Och det var mellan 1930-talet och 1966. Då flyttade de därifrån. En stenung. Och det var många som beklagade att det goda brödet försvann. Men den första som bakade där, det var Fast Fina, en släkting till de som ägde huset. Och sen var det Olga Pettersson, gift med polisen Anders Pettersson. Från 1913 till 30-talet hade hon bagerier, och så kom dessa flickorna Andersson. Flickorna säger vi ofta sådär, ja, de är systrar, ja. Åldern spelar ingen roll här i Falkenberg. Jaha, mina vänner. Det här kvarteret, det heter Drejaren. Och det vet ni, hör ihop med krukmakeri. Och här var många krukmakare i detta kvarteret. Dels den Gustav Stenberg, Peter Gustav. Och så var det Lundström åt det hållet. Nästa är tomt. Lundström. Och så bortåt Södergatan var det Jansson. Jansson, krukmakare. Jansson, Lundström och Stenberg. Bara i detta kvarteret. Trejaren. Och så mitt över där var det då Törngren. Och när vi var i Sjöbergsgården, där har också varit krukmakeri. Stenberg, Gustav Stenberg flyttade sig i krukmakeri. Det brann här 1898, och då så upphörde krukmakeriet. Och sen blev det bara laxrökeri och sånt här. Och då flyttade han sitt ner till Färgaregatan, eller Sankt Ars kyrkogata. Och där var han verksam och gjorde såna här gubbakakelugnar. Och på museet i Falkenberg, där har vi en gubbakakelugn 1898, gjord av Gustav Stenberg, står det på den. Jättefin kakelugn. Men som sagt, var på 1890-talet så började ju andra uppvärmningsmedel att komma, så att man gjorde inte längre kakelugnar. Så Stenberg var nere. Så vi ska vinna Stenbergs gård från krukmakarnas gård och laxauktionernas gård. Ja, nu är vi på Hinströmsgårdens ofantliga trädgård. På 1700-talet, när dessa husen byggdes, så var det ju inte trädgård. Utan det var betesmark, som jag sa, för djuren. Och då hade man delat, det var två ägare till husen och två tomter, som man hade ett staket i mitten här. När vi kom hit 1962 så var staketet kvar. Nu är det en härlig trädgård som ni ser, och fruktträn på ömse håll. Och så är ladan bevarad också här, denna gamla lada som också är från 1730-talet byggd. Och där de har haft sina djur och sin ved som de huggit och eldat i kakelugnar med, och kol i kaminerna. Och höns har de väl haft där, och grisar och allt vad man behövde. Och så lite dass på hörnet där. Som jag sa, kallar vi det för Hindströmsgården, därför att den sista som levde här och även dog hette Hindström. Och
då var det Annie Bengtsson där som var modist, och han var kakelugnsättare, och han älskade fåglar, Hinström. Han var ungkar och umgicks mest med fåglar. Nu gör vi på det här sättet, tycker jag, att ni går in ett par stycken och vi andra kan stanna ute. Och då går ni in och tittar på rummen och så går ni tillbaka ut. För att vi håller på att laga någonting där, annars är det ju en giftgård också, men den får vi inte gå ut igenom. Så gå in ett par stycken och titta på de fina kakelugnarna. Ja, nu står vi på den lilla gården här. Det är stadshuset, både det och detta, dessa husen. Och det här väldiga komplexet byggdes och var färdigt 1959 och kostade då 5 miljoner kronor. 5 miljoner kronor. Och som sagt var, efter 11 år var det för lite. När vi står här kan vi ta en blick på den väggen med ett kopparsmide som man kanske går förbi ofta. Det är i koppar gjort av en smed i Halmstad. Och det är Erik Olsson, konstnären i Halmstadgruppen, som har framställt lite surrealistiskt människor och djur. Och ni ser gamla kyrkans torn där, och ni ser fiskar som hoppar, och laxgården, och så ser ni där längst ute båt. Där och så någon som stöter i en lur längst ut till höger. Det är nattväktaren, och så har vi falken högst upp på berget. Så det är framställt, kan man säga, Falkenbergs historia. För där står, till att börja med, redan på 1200-talet fanns staden. Det stod där på en kopparplåt. Ja, detta är som sagt vår gården, och nu vet ni att hela huset är upptaget av förvaltningen. Och där vid entrén, jag tänkte vi ska ta och gå in och gå två trappor upp. Bara gå in förbi utställningen, konstutställningen, och gå två trappor upp och titta på laxauktionstavlan, som jag är säker på att många av er inte har skådat med egna ögon. 1892 var det en Stockholmskonstnär här som heter Robert Lundberg. Han var bekant med apotekare Brags son. Och tack vare den bekantskapen kom han hit. Och då gick han och fotograferade det som var typiskt för Falkenberg på 1890-talet. Bland annat denna auktion. Där allt som fångats dagen förut i ätran av lax bjöds ut på auktion på denna gård. Där nu gamla Götabanken låg. Och så då låg det de här smågårdarna där. Den gaveln där uppe, det är Wiklunds järnaffärs gavel, södra gavel. Så då vet ni ungefär, Wiklunds järnaffär känner ju alla i Falkenberg, va? Och så det är, där låg dessa små oansenliga trähus. Där ser ni hur laxarna bjuds ut på auktion. Och där sitter stadens skrivare och utropare. Och här sitter de och väger varje lax. Och gummorna där med svarta chaletter, det är de som köper upp laxen. Vad var det för gummor? Laxrökarmadammerna som rökte laxen. De köpte alltid det mesta på auktionen. Men vem som helst fick köpa upp lax där. Det var ju så att staden ägde laxfisket på 1800-talet. Laxfisket i Ätran. Inte havsfisket. För det ägde de som bodde i Eftra och så och ut med havet och så. Men Ätrans laxfiske ägdes utav staden Falkenberg. Och därför skulle allt som fångades skulle utbjudas på auktion och ge pengar till staden. Så jämte brännvinspengarna var laxauktionspengarna stadens förnämsta inkomst under halva 1800-talet. Jaha, nu står vi på Gods handelsgård.
Och min lilla mäktige var en sån där liten vit tavla innan vi gick in genom porten där. Och det säger att denna gården, trähus, de flesta hus här var ju förra trä, den ska behållas och den är säregen. Om vi tittar först på arkitekturen här, tittar åt det hållet. Den är rätt så skojig, va? Det har blivit påbyggningar lite sådär i olika tider. Och själva affären, det är ju den delen där inne och framåt gatan och torget, ni vet. Det är ju själva klädesaffären. Och Goos, August Goos, en man från Hamburg, tysk, började med denna Goos-affär. Han sålde tyger och han sålde kläder. Och det gjorde han 1907. Och nu är det sonen som har börjat. En, två, tre generationer Goos. Och det var en väldigt uppskattad affär. Det har blivit som sagt tillbyggt, men det är själva affärsdelen där. Och så är detta framåt torget bostadsdel. Och den här biten över porten, där var naturligtvis, ni ser där en brunn. Och där var det tvättstugan, brygghus som man sa, där innanför. Och här över åt det hållet, där har nu blivit en bostad. Det är inte de bostad där uppe, va? Och 1831 har de hittat det årtalet, det ger ut av bräderna här. Så gården är från början av 1800-talet och har inte brunnit ner. Och det är någonting ganska märkligt. För här har varit många eldsvådor i Falkenberg gamla tider och alla hus var av trä. Och sen den här väldiga porten, där kom de ju med tygbalarna. Och där hänger ännu en sån där liten sak som man hivar upp i. Och så lagrar de tyget där. Det är något sydländskt tycker jag när man hittar denna gården. Med det här grönskan som hänger här. Och där är ju den avskuren. För tomten gick ju med trädgård innan Grand Hotel byggdes. Så gick ju ända ner till Ågatan. Så sen kom Grand Hotel 1931 och byggde det stora hotellet. Och innan det så var det en stor, stor, härlig trädgård. Men titta vilken bostad där, va? Den har en av sönerna, Christian, är det väl inrett åt sig på senare tid. Och ni ser på skorstenarnas egendomliga former, på skorstenarna här, va? Gammal tegel. Så här bor ganska mycket folk i denna gården, men så stänger de till då den där porten. För att inte folk ska gå in här och föra oväsen och så. Det är ju grannen med hotellet där nere. Men att det är inte berömdat, hörni, att det var en sån här gård på det här sättet. Man tror att man är i södern på, kan jag säga. Vi tar nu och går ner för Färjaresträtet och går ner och ställer oss nedanför Grand Hotel och tar en titt på stenbron innan vi går upp till de andra gårdarna. Ja, här har vi ju Falkenbergs förnämsta byggnadsverk i alla tider. Nummer ett, maken finns inte. Denna stenbro byggd 1756-61 av staten, kronan som heter på den tiden, för att vara en landsvägsbro här på västkusten norr söderut. Så den byggdes inte för Falkenbergs skull inte, men vi råkade ligga här. Vi råkade ligga här, så sen fick vi bro till skänks in på 1900-talet och då kallade vi den för Falkenbergs bro. Men det var staten som byggde. Adolf Fredrik hette kungen, vars initialer står på ena sidan AF. Det är Adolf Fredrik som gav order om att bygga en stadig bro som skulle hålla för all framtid. Och så byggdes denna valvbro i fem stenvalv. Ja, vi ska inte prata mer om brokoblan, utan vi ska ha det lugnt och trevligt ikväll. Och så ska vi nu gå vidare. Vi ska gå vidare till några handelsgårdar och där ser ni ett magasin där borta, va? Vi ska gå in på den gården förbi det gröna huset. Det är Gustav Bratt heter det nu. Denna gården, det är stora magasinet här som har givit namn. Förr heter den Hellmans gård. Det var en stor handelsman, Anders Hellman, som lät bygga det här väldiga magasinet. För att där lagrade havre som bönderna levererade till honom. Och havren gick på export till Tyskland och England som hästaföda. Hästaföda, havre. Och Hellman hette han som lät bygga det. Och sen har
magasinet blivit reparerat och satt i stånd och ungdom, mogen ungdom roar sig här inne och de har döpt det till Gustav Bratt. Vem är Gustav Bratt, undrar man? Ja, jag vet bara att det var en stor handelsman i Göteborg som levererade, var det ägg, han var äggexportör från Göteborg. Jag har inte kommit längre i mina forskningar. Emellertid kunde de gärna kalla det för Hellmans, Hellmanska magasinet, eller Hellmans. Hellman är ett stort handelsnamn när det gäller 1800-talets slut. Han byggde ett magasin till nere i hamnen, det som sen kallas för Fältströmsmagasinet, Fältströms. Så två magasin lät Hellman uppföra. Och den här gården var, kan ni förstå, väldigt livlig under torgdagar, för här var tidvis fiskhandel här i den nedre delen av torget. Fiskaren handlade med fisk. Och som jag sa, alla som kom från landet måste ju styrka sig, och så hade de nära till krogen som var här där urmakaren är nu. Och det var Åsbergs krog. Karl Åsberg började med den och sonen Otto tog över. Och den höll på ända till 1931. Och då sambands man där och de hade rättigheter att skänka ut brännvin, så ni kan räkna ut att det var lite livligt på denna gården. Och när ni passerade där såg ni en skylt upp, öldryckning vid stallarna för bjuden. Och den låter den nuvarande ägaren Andersson optiken stå kvar, för det är rätt så aktuellt skylt. Men när vi står här och solen skiner så tar en titt på det här stora tvåvåningshuset tvärs över gatan, Brogatan 2. Vi ska gå in där sen på gården och se vilken fin utformning där ovanför fönsterna. Och det byggdes 1881 av Anders Andersson, vars söner kallar sig Falkman. Anders Andersson var en stor affärsman. Han byggde detta ståtliga hus, det största huset i Falkenberg, 1881. Och engelsmän som var här och fiskade lax berättade om att tänk om man hade ägt detta huset fast vid Thamesens strand. Det imponerade till och med på Londonbor detta hus i Falkenberg. Inte dåligt. Det var Mr. Wilkinson som skrev så i sin dagbok. Nu ska vi göra det här lite våldsamma försöket att gå över gatan. Och vi går allesammans en gång så att vi kan få stanna. In i fort. Ja, detta är Falkmanska handelsgården. Och det var Anders Andersson som jag sa som byggde det där kolossala huset där som har torn, som ni ser nu när ni kommer in här. Vi har torn, för han var handelsman. Och i det tornet gick man upp och kontrollerade att det var man beställt i Göteborg eller Malmö och som kom med båt. Då såg man när båten, man fick telefonen höra där att de skulle komma den dagen. Så gick man där, så stod man där om en stor skeppskikare såg man när båtarna kom utanför Falkenberg. Och då gick man ut och mötte dem och tog i land där man hade beställt. Det var före järnvägens tid. Nu ska vi göra det här försöket att klämma oss igenom den där smala dörren där borta och gå ut på Storgatan där den där parkeringsplatsen är. Och sen ska vi gå Stationsgatan uppåt. Ja, nu står vi på Storgatan och nu får inga bilar köra på oss. För det var vanligt för att man gick mitt i gatan, ni vet. Och nu står vi ju här, så jag hoppas att bilarna respekterar detta. Härifrån ser ni Gerskivaregården bäst. Ända från det höga huset och till och med där, till Gerskivaregården. Och ni ser att den behöver repareras, va? Men där bor folk där uppe utan de tre bortesta fönsterna. Om vi då tar bort de här affärerna där nere, så var det krogstugan där man kunde äta mat där nere. Och det var en port som de har satt igen och sen blev det affärer då. Men här är mycket behåll som vi ser ut från början. Ja, vi är nu på gränsen till Nederbyn där nere. Och det här är Överbyn norr om Brogatan. Man hade ju förr, innan det fanns byggnadsnämnder och sådana där inrättningar, så hade man ju rätt så stor frihet när man byggde hus. Och vi kan se ett exempel på detta fyrvåningshus med tornet. Så där byggde en man 1906. Visserligen hade byggnadsnämnden kommit till, men han som byggde hette Carl Stenberg och han var förmögen, så han fick bygga och så byggde han upp det här höga huset.
Jaha, det har bröderna Falkman, de har reparerat det för 350 000 kronor, sa de. Så där bor folk, och det är högt i tak, som ni förstår invändigt. Men det är underbart läget. Sen just här är ju tomt, men här låg ju Patrik Jonssons idylliska lilla hus. Där det nu är parkeringsplats, trädgård och hus. Och det är tomt därför att det är Patriks hus, så vi försökte att rulla bort till Gamla stan och ta vara på. Det var så dålig kondition att det inte gick att rulla, och det hade då fått byggas om med nytt material, och då hade det inte varit Patrik Jonssons hus. Patrik Jonsson var faktiskt med sista original. Och det var en lärverksadjung som dog i hög ålder. Och han bodde här i sin mors gamla hus. Gamla dagar. Och han gick och plåta folk. Han gick och fotograferade folk. Och det gjorde han en verklig insats. 20, 30 och 40-talet gick han och fotograferade folk. På torget i synnerhet. Och tog reda på vad de hette och lite grann om dem. Och alla de 3600 plåtarna han tog på folk skänkte han till Sparbanken. Och där finns de, och så har Mats Bengtsson gjort en fin bok av det som vi känner till. Så Patrik Jonsson, han fotograferade bra, men han underhöll inte sitt hus, och därför måste huset rivas. Nu kommer det här att byggas, som ni förstår, ett nytt hus. Och detta är ju i den känsliga delen av Falkenberg, eftersom det ligger mitt över det gamla Gästgivargården. Och den lilla gatan där bakom, där ni ser mycket fint restaurerade och målade hus, den ska bibehållas, så man ska ha lite lägre invånings mot den gatan. Den heter Gröna gatan. Gröna gatan heter den, ja. Och där ser ni ett tegelhus som de håller på att reparera någonting. Där ska konstnärerna få hålla till. De ska inreda det tegelhuset som var byggdes som lager åt Konsum, när Konsum var nytt här i stan. Och det här är stationsgatan rätt fram till järnvägsstationen, som jag sa. Den har varit i 6 kommit tåg till Falkenberg, så man kunde åka till Varberg och till Halmstad och vidare. Och då var detta den, från Brogatan räknat, så åkte man alltid så här fram genom Badhusparken och så norrut. Och skulle man ha Lindberg, så åkte man åt det hållet. Alltså, det här var den stora genomfartsgatan och bar namnet Södra Bakgatan. Södra Bakgatan heter den. Nu ska vi gå ganska raskt denna gatan fram till Nya kyrkans toningång. Vi ska bara titta in där och sen gå upp på församlingsgården. Ja, nu står vi utanför vår nya kyrka, för vi har ju en gammal Laurentiuskyrka. Förr kallade man den bara för Nya kyrkan, eftersom vi hade den gamla också. Nu säger vi bara Falkenbergs kyrka. Den är ju uppförd i sten i gotisk, nygotisk stil. Och det är, vi kan tacka kyrkoherde Elis Daniel Höjman för att vi har denna kyrka. Den gamla kyrkan i den gamla stan blev för liten. Staden växte, och när Höjman kom hit 1890 tyckte han att det var ingenting att ha den där gamla medeltida kyrkan. Det rymde bara 300 personer. Falkenberg hade ungefär 1800 personer när han kom hit, invånare. Så han satte igång och sa det att vi måste ha en ny kyrka. Och han var väldigt myndig. Och han ordnade med pengar och det hela. Och så blev den här kyrkan färdig 1892. Och då anlitade man den på den tiden mycket ansedda arkitekten Adrian Pettersson. Hans namn står till höger där, om du flyttar på dig. Adrian Pettersson, arkitekt, ser ni hans namn. Och till vänster står N.P. Andersson, byggmästare. Det var göteborgare som byggde kyrkan, och Höjman var också göteborgare. Så vi får tacka göteborgarna för att vi har den här kyrkan. Den kostar 92 000 kronor att bygga. 92 000 kronor att bygga. Och den är färdig 1892. Ja, vi sitter nu i själva domsalen där domar avkunnades över brottslingar, men ni ser inte vidare brottsliga ut här, ni som är här. För nu är det församlingsgården, och den här salen kallar vi för hörsalen. Här kan vara föredrag och samlingar. Och ni ser hur tingshuset har lämnat kvar sina fina ljuskronor. Och taket är inte dåligt det heller.
Så här inne förhördes och dömdes alltså brottslingarna. När Falkenbergs Hallands mellersta domsaga hade detta hus, byggde det som sitt tingshus. Tidigare var det ju så att brott begångna i Falkenberg dömdes av rådhusrätten och borgmästaren som var domare. Men borgmästaren tog slut, som ni vet. Och så blev det då Årstad och Faurås härader gemensamma tingshus, detta. Så nu har vi detta som församlingshem, kan man väl kalla detta. Så jag tänkte nu att vi ska ta och gå härifrån, så ska vi gå upp en trappa, så kommer vi till häradshövdingens våning. Och det är där som kaffet väntar oss. Nu är vi samlade här uppe på gården till Vitan. Vitan är ett gammalt begrepp i Falkenberg, det är stadens näst äldsta hus. Det byggdes 1710-talet av borgmästare Sörensson, som också byggde Gerskivaregården där nere i Gamla stan, Storgatan 42. Detta är Storgatan 24 och det är Storgatan 42, så det är inte svårt att komma ihåg. Dessa två hus byggde borgmästaren för att ha Gerskivaregård åt resande. Och här på Vitan blev det ju restaurang i nedervåningen. Det huset där åt Storgatan är det gamla. Det är det gamla huset. Och de här två flyglarna där och där, de är tillkomna 1924. Men tidigare låg här naturligtvis uthus och stall på gården. Så att det där var krogstugan där, där man nu kan gå in och dricka kaffe. Och här åt man mat och hade det härligt. Och det var särskilt lantbefolkningen som uppskattade Vitan som restaurang. Det fanns ju också stadshotell, fast inte på 1700-talet. Men in på 1800-talet fanns det gott om ställen där man kunde äta. Men Vitan, det var någonting för sig själv. Sen beror ju ett ställe väldigt mycket på de som skötte det. Och från 1800-talets slut och in till 1920 så var det ju en kvinna som hette Tilda, Matilda Hansson, som var Tilda på Vitan. Och Tilda på Vitan, det är ett begrepp i Falkenberg. Tilda på Vitan. Det var hon som skötte om mathållningen här. Och hon var en underbar människa, förstod sig på folk. Och såg till att inte gubbarna fick för mycket starkvaror i sig, för då var det slut med det. Satt hon upp kalla handen. Men de kunde ju gå vidare till något annat gökaställe och fortsätta. Ja, det var i kortet Vitans historia. Och nu tar vi och går ner igen och går Ågatan fram till Doktorssträtet, där gör vi ett uppehåll. Ja, nu står vi på Ågatan och vi står där Doktorssträtet, den här väldiga backegatan, går ner. Doktorssträtet. Då går tankarna till doktorn i Falkenberg, och doktorn med stort E, det är bara en person, det är Ehrengranat. Han byggde, väl inte, men han bodde i det huset där uppe, Storgatan 16, det gröna huset här. Där bodde han, och därför gav man den här liden namn efter Ehrengranat. Ehrengranat var ju en mycket stor, duktig läkare, och så var han en stor välgörare. För det är många fattiga här som inte hade råd att betala doktorn. Han tjänstgjorde här mellan 1856 och 1877. Och var inte så gammal när han dog. Han var så kallad stadsläkare, en av de första stadsläkarna i Falkenberg. Han var ungkarl, han gifte sig aldrig. Och det gjorde att han var lite spännande med honom. Och så hade han då på sommaren alltid ett kalas ute på den där ön som nu är övervuxen med träen, ser lite trätoppar, ja. Det var en ö där man lade en gångbräda från gatan ut, och där hade han sina kalas på sommarkvällar.
Kan ni tänka er vad det måste vara spännande? Ja, och så i bakgrunden såg han då den promenad, doktorspromenaden, som han varit med om att skapa. Det var tack vare hans intresse som läkare att få Falkenberg ut i friskare luft. Och 1862 stod den promenaden färdig som han med tillstånd av Daniel Lundberg, som ägde marken på Hätting, med tillstånd av honom röjde ut med ån, Ätran, hela vägen upp till Hättingsgård. Ja, nu ska vi inte gå Storgatan, utan nu ska vi gå förbi här där då Falken har legat en gång i tiden. Och det revs ju 1974. Och så blev det bostadskvarter här. Och nu ska vi gå ända bort upp till Garvarforsen. Det vet ni när den brusar, och där stannar vi slag vid det gröna området där. Nu har vi kommit till Laxpromenaden. Det är vår egen tids bidrag till stadens förskönande. Det är en asfalterad promenad lagd ovanpå en kulvert för vårt avlopp. Stadens avlopp går här i en kulvert under. Det är en ingenjörspromenad, sa Annerstedt, som hade mesta ansvaret för den. 1972 blev den färdig. Och nu går det ju som sagt att komma runt, vandra från stan och gå denna vägen och så gå tillbaka doktorspromenaden. Och gör man det, då får man en bra motion och en härlig promenad. Så den som inte har gjort det rekommenderar jag att göra det. Gå ända upp till Hättingsgård och över bron där och så och hem den gården. Och nu har vi tur ikväll att se lite fiskare. Står det inte laxfiskare? Ja. Några optimister står visst där borta, ja. Och de får kanske en annan lax, och då får de ju behålla den. Det är inte det att de får behålla den om de får en lax. Det fick de ju inte förr när det var så gott om lax, för då skulle all lax lämnas på laxauktion. Minns vi såg den där laxauktionstavlan. Och då var det staden som skulle ha förtjänsten av laxen som såldes. Ja, detta är laxpromenaden, och den har väl redan visat sitt stora värde för människor som bor åt det hållet. Östra Gärdet, vi ska gå dit sedan. De kan ju cykla och gå här, dock inte köra bil. Men vi hoppas att vi får en gångbro över denna sköna fors. Gångbro som gör att vi kan gå ut till gå och cykla ut till Skrea. Den vägen, stranden. Men någon körbro må Gud bevara oss för. Ja, det är ju ett härligt vatten nu, och så ren som det är, det kan ni inte ana. Och lukten hamnar här i det som vi står nu på. Avloppet från staden på den sidan hamnar här. Och jag minns på 30-40-talets somrar hur illa det luktade här under juli månad när man gick här. Det var doktorspromenaden då. Alltså vi har fått det renare och finare, och så har vi fått en promenad till. Det får vi verkligen vara glada åt. Men de här engelsmännen som var här och fångade lax, de sa att den platsen här, då fanns inte promenaden. Att stå där på den sluttningen och kasta sitt spö, ja inte spö men i alla fall fiska, lax. Det var världens bästa fiskeplats, sa dessa bortskämda Londonbor som reste runt om och prövade laxfiske. Världens bästa laxfiskeplats. Men de stod och fiskade också från andra sidan, från doktorspromenaden. Ja, nu står vi på Sankta Gertruds kyrkoplats. Det är en kyrkans mark vi står och sitter på här. Och häcken här runt om markerar var kyrkogården gick.
kyrkogård innanför denna häcken, söder om den kyrkan vars ruiner är framgrävda, vars grundmurar är framgrävda. Därför står korset naturligtvis mitt på platsen. Och 1965 var det klart med den arkeologiska undersökningen här uppe, för man visste att här hade legat en kyrka. En kyrka som hade byggts under medeltiden, ungefär samtidigt eller strax efteråt när Sankt Laurenti kyrka där nere var byggt. Kyrkan byggdes, kom man underfull med mitten på 1500-talet, vad säger jag, 1300-talet. Och den låg kvar till 1500-talets slut. Sedan uppmanades invånarna här att flytta ner till gamla Falkenberg. De fick inte bo kvar här längre, här uppe vid Nyby, eller Östra Gärdet som hette. Och då kom kyrkan att förfalla och kyrkogården blev så småningom betesmark. Och man hade ingen pietet på 1900-talet för det här inte. Utan man, en person köpte som sagt var bara och så började bygga hus. Så får vi ju inte göra nu för tiden och det är skönt att det är någonting som är bättre nu. Så blev då kyrkans grund framgrävd och en sten som ni ser där borta där bilen är parkerad, den har en koppartavla som i korta data talar om att här låg Nyby kyrka, står där, och inte Sankta Gertruds. Sankta Gertruds kallades den för det var helgadotter, det vägfarandes helgon Gertrud. Men här i Falkenberg kallades den för Nyby kyrka. Nyby kyrka. Nyby kyrka. Ja, som jag sa, nu är det en lugn julafton. Och här tar vi och avslutar, tycker jag, innan vi går in i Gertrudsgården där vi kan få gå på kaffe. Där avslutar vi med en andaktsstund. Jag ber Rolf och Stadius att ta vid. Och så har ni fått några salmer där så vi sjunger så gott vi kan. Thank you.